Ja, vi har gjort ganska många videor de senaste 2, 3 veckorna som handlar om att lära sig ord. Ord i hemmet, ord ute, verb till exempel. Så, man lär sig ord bäst genom att repetera, repetera, repetera. Alltså, träna igen, träna flera gånger. Så, därför har jag en övning. Så, här står det svenska. Men, här ska vi skriva ord. Och det är ord som jag har pratat om i tidigare videor. Om ord som finns hemma. Verb i köket. Verb som vi gör med kroppen. Sådana ord. Så vi ska repetera. Och vi ska se om ni kan hitta alla ord. Så, jag kommer att beskriva ett ord. Och ni måste fundera och komma på vilket ord som passar, vilket ord som är rätt. Men det här första ordet är lite speciellt. Därför att det är ett ord som jag borde ha pratat om. Men jag tror inte att jag gjorde det. Jag tror inte att jag har pratat om det här ordet. Och det är ett ord som vi hittar ute. Och det här ordet är om man har två vägar. Och de här vägarna möts. Så en väg och en väg. Och de möter varandra. Det kan vara så, det kan vara så, det kan vara så. Men vägar som möts. Och vad heter det? Vad heter det här? En väg. Så. Jag tror inte att jag pratade om ordet. Och ja, vi ser 3 bokstäver här. Och jag tänkte ni ska få de bokstäverna gratis. Så det är väg någonting. Väg. Ja. Fundera. Vi ska titta på orden efteråt. Men vi tar nästa ord. Och det är någonting vi gör i köket. Och det är det här. Vad heter det? Jag börjar med V. Vad kan det vara? Nästa ord hittar vi hemma. Det finns i alla hus, i alla lägenheter. Och de gör så att det blir varmt i huset. De sprider värme i huset. Om man känner så är de varm. Ja, på vintern åtminstone är de varm. De ska vara varm. Så de finns, de sitter på väggarna inne i huset. Vad heter det? Vad heter det? Nästa ord här, nästa ord. Och de har vi också hemma i huset. Och den här sitter framför fönstret.
Och man kan vrida, då öppna den eller stänger. När man vrider, så det öppnar eller stänger. Och det är framför fönstret. Så att det blir, man kan stänga så att det blir mindre ljus. Mm. Vad heter de? Vad heter de? De har vi här. Ja, nästa. Det här är någonting som vi gör med kroppen. Och jag ska visa. Jag ska visa någonting vi gör med kroppen. Titta nu. Ja, vad heter det? Vad heter det? Den har vi här. Sen, ett ord som börjar på K. Och det är det här ordet. Det börjar på K. Och den här finns i bilen. Bilen. Och när man kör bil så använder man fötterna. Man använder fötterna när man kör bil. Och då har vi en gas och vi har en broms och vi har en, ja, börja på K. En K, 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 börja på K. Mm. Fundera på det ordet. Och sista ordet. Den här hittar vi också ute. Ute bredvid gatan. Så om man har en gata eller en väg. Ja, i stan är det ju en gata. Och bredvid gatan kan man promenera. Men vad heter den här platsen bredvid gatan? Där man promenerar. Vad heter den? Mm. Fundera. Så, fundera på de här. Ska vi se. Mm. Första ordet. Ska vi ta första ordet? Två vägar som möts eller så. Det är en väg. Väg. Ja. Den här hade jag ju inte pratat om, så jag förstår att den kan vara svår. Vägkorsning. Så. Korsning. En korsning. Eller en vägkorsning. Det är när två vägar möter varann. Då har vi en korsning. Mm. Sen, nästa. Ja, vad heter den? Den kan ni. Vispa, förstås. Vispa. Jag vispar ägg. Eller grädde kan jag också vispa. Sen då? De här har vi hemma i huset så att det blir varmt. Och det är förstås element har vi hemma. Mm. Och den här hemma i huset framför fönstret. Och då kan man stänga så att det blir mörkt. Mm. Vad kan det vara? Börja på P. Och det är faktiskt 2N. Persien. Kommer ni ihåg? Persien. Hemma framför fönstret. Öppna och stänga. Mm. Nästa då.
Nästa, vad hade vi här? Som man gör med kroppen. Vissla! Jag visslar. Det gör vi med kroppen. Vissla. I bilen har vi en sån här. En gas, en broms och en koppling. En koppling. Yes. Koppling. Ja, och sista, där man går på sidan om gatan, och det hette ju, det var ju ett franskt ord, jag tror det är franskt, jo, det är franskt. Börja på tre. Trottoar, trottoar. Man går på trottoaren bredvid gatan. Mm. Så, det var orden. Det var också lite repetition. Så vi får se. Ni får träna ordentligt på orden. Och kanske vi provar det här en gång till. Vi får se. Vi får se. Tack för mig. Vi ses.